Det är den absolut värsta arbetsplatsen jag varit på i hela mitt liv. Jag önskar ingen att jobba där. Det är daglig bevittning av folk som blir mobbade. Tjejerna som jobbar där är ju livrädda för Matilda. Hi, my name is Matilda Djerf. Tidningen Forbes rankade ju dig som en av de 30 mäktigaste unga entreprenörerna i Europa. Matilda Djerf är en av de mest inflytelserika personerna i den svenska och internationella influencervärlden. Hon är så cool. Det är så coolt också att hon har blivit så känd över hela världen. I love her style. 2019 startade hon klädmärket Djerf Avenue som på kort tid har blivit en riktig framgångssaga. Företaget omsätter idag hundratals miljoner kronor och den skandinaviska stilen har blivit en succé världen över. Yeah, I've been following her for a really long time from home, and when I think of Stockholm I think of kind of her brand. Företaget beskriver sig själva som att de värdesätter respekt, inkludering och att skapa en stöttande och inspirerande miljö på arbetsplatsen. Det är ett ständigt uppvaknande för alla som börjar på Djerf Avenue att bolaget utåt, det är inte samma bolag som vi jobbar på, det är raka motsatsen. Jag har pratat med över 10 personer som har jobbat eller fortfarande jobbar för Djerf Avenue. Oberoende av varandra beskriver de ett företag långt ifrån den polerade fasaden. Varje dag pågår en psykisk terror på det här kontoret. Är du dum i huvudet eller? Du är verkligen dålig på ditt jobb. Hon skriker på oss, hon kallar oss namn. Jag har nog aldrig varit så rädd för en människa i hela mitt liv. De flesta som jobbar på företaget är unga tjejer. Många av dem vågar inte öppet prata om sina upplevelser. De är rädda för konsekvenserna. Hon kunde skälla ut den framför hela kontoret och jag var rädd varje dag över att jag skulle få en utskällning. Hon kunde skrika på någon om kaffet var slut. Hon kunde skrika att man satt på fel plats. Hon kunde skrika på någon om man inte hade värmt upp hennes mat. Var det ostädat någonstans så flippade hon ur. Det finns tillfällen då hon har radat upp anställda och skrikit på dem och sagt hur dåliga de är på sitt jobb. Det var så pass att en anställd började gråta och ville säga upp sig. Man hade press på sig att om man inte kunde jobba över så hamnade man automatiskt lägre i rang. Då kanske inte Matilda ens sa hej till en. I 11 intervjuer har Aftonbladet fått ta del av vittnesmål om hur Matilda Djerf behandlar sin personal bakom stängda dörrar. Jag har aldrig varit på en arbetsplats där jag fått en panikångestattack, men det fick jag första gången hon skällde ut mig. Efteråt satt jag bara där och skakade. Jag var rädd för Matilda. Jag tyckte inte om när hon var i rummet. Hon var nedlåtande. Hon kunde bli äcklad över att man åkte i kollektivtrafiken. Man visste aldrig vilket humör hon var på och man kände konstant stress. Folk mår fruktansvärt dåligt. Jag har aldrig sett så mycket människor så pass nedbrutna. Det blev till slut vardag. Hur många kommer gråta idag? Hur många grät igår? Kommer jag gråta idag? Det är flera som berättar att de haft sömnproblem och behövt gå till psykolog under sin tid på arbetsplatsen. En återkommande stress är vad många beskriver som en favoriseringskultur där man flyttas upp och ner i hierarkin. Matilda har sin egen toalett. Och den får ingen annan gå på utan den är avspärrad för bara henne och hennes favoritanställda. Men en gång så hade lappen trillat ner från den här toaletten och så hade någon råkat använda den toan. Och då fick en annan anställd skrubba toaletten innan Matilda kunde använda den igen. Hon vill inte gå på samma toalett som oss. Vi är inte medmänniskor, vi är inte kollegor för henne. Vad tänker du när du hör de här rösterna? Det låter ju absurt. Stefan Blomberg är psykolog och landets främsta expert på mobbning på arbetsplatser. Men det bryter ju mot arbetsmiljölagen om det är så här. Det där är ju negativa, kränkande, trakasserande, nedlåtande kommentarer. Och det ska man inte behöva bli utsatt för som anställd i Sverige 2024. Djerf Avenue har profilerat sig som ett företag som jobbar med inkludering. De är klädda i allt ifrån storleken XXS till XXL. Alla är lika mycket värda och alla har rätt att synas. Men på kontoret vittnar de anställda om helt andra tongångar. Det var en gång när vi hade en modell i en av våra större storlekar. Och när de bilderna levererades så sa Matilda att det här måste vi ta om. För hon ser så jävla fet ut i de här kläderna. Det kan vi inte visa.
Och med de orden sagda så var det ju det vi fick göra. Även fast vi alla kände att du bevisar så mycket nu att du står inte för det du visar utåt. Hon kommenterade ofta folks kroppar och utseende. Till en person sa hon att hennes rumpa inte fyllde ut jeansen. Och till en annan så sa hon att rumpan fyllde ut jeansen för mycket. Det kändes som att vissa blev utnyttjade i personalen för att de hade ett utseende som inte tillhörde normen. Det var vissa anställda som var plus size eller hade en annan etnicitet som användes mycket i företagets sociala medier för att det såg bra ut. Men det var inte genuint. Jag hann knappt sätta igång med den här granskningen innan Jerf Avenue hörde av sig och undrade varför jag ställt frågor om arbetsmiljön till tidigare anställda. Jag föreslår direkt en intervju med Matilda Djerf, men företaget tackar nej. Enligt mina källor så är problemen på arbetsplatsen välkända för HR och ledningen. Trots detta vittnar flera om att situationen inte blir bättre. När jag pratade med HR och med vdn om hur Matilda har behandlat mig så sa de att det alltid har varit så och det egentligen bara är så. Vad vill du att vi ska göra? Vi kan ju inte sparka Matilda. Jag har lyft den här problematiken i hopp om förändring. Men det har bara resulterat i att hon inte tilltalar mig längre. Hon hälsar inte på mig ens. Det känns helt fruktansvärt. Hur allvarligt är det att bli utsatt för något sånt här? Ja, så det utgör hälsorisker. Och när man då hela tiden blir kritiserad och anklagad och så här, då brukar folk efterhand börja på något sätt tappa tilltron till sig själv. Till slut så blir man galen. Man känner att man håller på att tappa sig själv. Det är ju typ som att vara i en destruktiv relation. Man blir utsatt för psykologiskt våld. När jag mådde som värst så kom jag på mig själv med att jag slutade äta. Jag sov ingenting och jag fick fruktansvärd ångest varje dag, varje gång jag klev in på det kontoret. Jag mådde jättedåligt och kom hem nästan varje dag och grät. Det var flera gånger jag satt vid matbordet och bara bröt ihop. Den dagen jag sa upp mig kände jag mig så fri. Det var som en tyngd släppte från mina axlar och som att jag hade släppts ur ett fängelse. Kompisar som jag träffar, de säger att personer som jag förr finns inte längre. Jag är ett spöke av mig själv. Jag vet att det var en situation inne i stan när jag såg Matilda och hennes partner på håll. Och jag bara föll ihop i min partners armar och började hyperventilera och fick fullständig panik. Och där och då kände jag att det var så rätt att jag valde att lämna. I ett mejl svarar Jerf Avenue att de ser mycket allvarligt på uppgifterna som framkommit. De skriver att de är medvetna att det finns brister i deras arbetsmiljö och listar åtgärder som de uppger att de infört under våren. De bekräftar också att Matilda Djerf har en egen toalett och att det är för att hon ska hålla sig frisk. Samtidigt menar de att det inte är rimligt att en anställd på kontoret ska städa toaletten. Matilda Djerf skriver till Aftonbladet att hon tar kritiken på stort allvar. Om någon medarbetare känt sig illa behandlad eller mått dåligt i sin roll på grund av mina handlingar är det något jag är verkligen ledsen över och ber om ursäkt för. Hon menar att hon inte känner igen sig i allt som framkommit men uppger att hon kommer jobba aktivt med sitt ledarskap och fortsätta ta stöd av en coach.